Hej! Alltså, idag är det dags för den sista oljan i min jämförelse. Det är helt otroligt, vi har gått igenom alla 14 oljor snart. Jag fortsätter alltså min jämförelse mellan eteriska oljor från två märken, Young Living och doTERRA. Jag har använt mig av respektive företags startpaket, alltså startkittet från Young Living och det här Family Essentials kit från doTERRA. Det har inte varit exakt likadan eller samma oljor i, så att idag, den sista dagen, så är det en olja som bara ingår i Young Livings startkit. Och så har jag tagit en annan olja ur doTERRA sortiment som liknar den så mycket som möjligt. Jag har valt att ta den här allra sist, både för att Stress Away oftast är den oljan som många missar i. Alltså inte bland de här 10 oljorna som man ser överst. Men också för att det är den oljan som inte har någon riktig motsvarighet hos doTERRA. Så jag har försökt att hitta en som har samma beskrivning ungefär. Men de har inte exakt samma ingredienser. Stress Away är en av mina absoluta favoritoljor. Det är mångas favoritolja. Den kallas för kronjuvelen i startkittet. Det är en fantastiskt fräsch doft och den är en lugnande olja. Stress Away, verkligen. Många använder den som sin doft. Den som jag hittade då som hade ungefär motsvarande beskrivning är Serenity från doTERRA. Och den beskrivs då som en restful blend. Och just ordet stress hittar inte jag riktigt hos doTERRA, alltså som Stress Away. Men däremot att den är rogivande och avslappnande. Så jag valde den som ringsparpartner eller ringpartner till Stress Away. Ingredienserna i Stress Away är min stor favorit, copaiba som huvudingrediens. Sen är det lime, ceder, vanilj, ocotea och lavendel. Och copaiba, även om den är huvudingrediens, så märks inte den så mycket, för den är en ganska försiktig olja. Utan den här luktar mycket lime och vanilj, men med lite andra dofter. Ofta, tillsammans blir det en helt fantastisk doft som jag tokälskar. Serenity då, den innehåller, vad den exakt innehåller har jag faktiskt inte kunnat ta reda på. Jag har inte hittat en komplett innehållsförteckning. Jag har ju katalogen. Och där ser man lavendel och så ser man en kamomill och så ser man lite träflisor. Och jag trodde ända till igår att det här var ceder. Alltså ceder som även ingår i Stress Away då. Men det, när jag hittade vad den innehöll, så var det inte ceder, utan det var en annan träflisa som ligger där. Key ingredients har jag hittat. Jag vet inte om det betyder att det är alla ingredienser. Men då är det lavendel, mejram, Roman kamomill, ylang ylang, Hawaiian sandalwood och vanilj. Så det är alltså sandelträ som ligger här istället för ceder. Men ceder och sandel, de är ganska lika i doft. Så att det är nog rätt likt. Sen är det ju då lavendel i båda och det är vanilj i båda. Men jag är ju en tokälskare av Stress Away och den här är inte alls i samma kaliber doftmässigt. Det är absolut ingen dålig olja. Den är riktigt trevlig. Påminner egentligen ur Young Living sortiment mest om den här. Tranquil. Den som innehåller lavendel, ceder och kamomill. De påminner om varandra ganska mycket. Sen står det i den här doTERRA-katalogen att man gärna ska blanda den här oljan med Citrus Bliss som de har i sitt sortiment. Och när man har de två tillsammans, det har vi just nu i den här diffusen, då påminner det mera om Stress Away. Då är här en slags citrusblandning. Men det är ju utom tävlan såklart, för det är de här två som står emot varandra.
Och jag sov bra på den här i natt. Det är en trevlig sovolja. Och den, min son tyckte den luktade apäckligt. Och älskar Stress Away. Så att han tyckte att det var ett lätt val. Och det tycker jag också. Jag föredrar verkligen Stress Away. Och prismässigt då? Då finns Stress Away i de här två storlekarna hos Young Living. Då kostar 15 ml, kostar 360 kronor. Det är 24 kronor per milliliter. Och sen finns det 5 ml varianten som också finns med i startkittet då. Då kostar den 142,50 och det är 28,50 kronor per milliliter. Sen har Young Living flera produkter i sitt Stress Away sortiment. Det finns bland annat en roll-on på 10 ml, en färdigutspädd. Den kostar 346,25 och så finns det även badbomber. Så det är en sån här liten produkt som det finns liksom en serie av. En liten serie. Samma sak är det med den här Serenity, som jag har lite svårt att säga. För jag har sagt fel i hela mitt liv. Så jag håller på att lära om. Men om man börjar med priset så säljs den här då i den här 15 ml storleken. Retailpriset när man inte är betalande medlem är då 63,33 euro. Det är 644,95. Och det blir 43 kronor per milliliter. Och är man betalande medlem så kostar den 47,50 euro. Det är 483,74, vilket är 32,25 kronor per milliliter. Och den här finns också som tvål och kosttillskott hos doTERRA. Och av någon anledning så finns just inte den här i den här touch-sortimentet som har varit i nästan alla andra oljor. Men den säljs i ett kit också tillsammans med just den här diffusen, Lumo diffuser. Om man då köper bara diffuser och den oljan så kostar det 106,67 euro om man inte är betalande medlem, vilket blir 1086,33. Men är man betalande medlem kostar den 80 euro, vilket är 814,72. Så det alternativet finns också för just Serenity. Ja, men ni har ju förstått redan. Jag älskar Stress Away. Jag tycker den är otroligt rogivande. Den doftar fantastiskt. Den är jättemångas favorit. Och i den här är den också betydligt billigare mellan de här två. Så att det är ju ingen tvekan om att det är Young Living som går hem med den sista poängen. Så slutställningen blir så här. 15 poäng till Young Living och 6 poäng till doTERRA. I min högst personliga duell mellan de här två företagen. Det har varit jättespännande att göra den. Jag har blivit förvånad. Jag trodde att det skulle vara jämnare. Jag trodde att det mer skulle vara priserna som avgjorde. Men det har många gånger varit att jag har valt Young Living som segrare. Just för att oljorna har varit så mycket mera doft, mera styrka i dem. De har hållit längre i diffuserna och så vidare. Men jag ska inte säga mer om det, för jag tänkte faktiskt köra en avrundning någon annan dag. Göra en hel summering. Och jag kommer dessutom att återkomma. För jag har ett gäng andra oljor som jag inte har jämfört. Bland annat så fick jag ju den här Citrus Bliss som promo. Och den vill jag ju jämföra mot Young Living Citrus Fresh. För den motsvarar ju den. Och jag har även några andra. Så att jag kommer att återkomma. Inte så här regelbundet och frekvent då, som jag har gjort med den här testen. Utan lite då och då. Jag har också en tanke att testa doTERRAs motsvarighet till regndroppstekniken som heter aromatouch-tekniken. Så det måste jag ju träna in mig på. Ja, så nu tackar jag för just den här ordinarie tävlingen mellan de här två. Men jag kommer tillbaka. Var så säker. Tack och hej.